Man ser en massa människor som under dagen idag då, eller igår rättare sagt, har skickat alla möjliga Valentine's Days presenter. Vart och köpt blommor, uppvaktat sin mamma, sin syster, sin flickvän. Flickvännen har köpt ett vackert hjärta med något fint kort. Å andra sidan så tycker de att det är rent för många utlänningar i det här landet. Det går för jävligt till och så vidare. Och det kan vara på rätt på sitt sätt ju. Men alla de som har valt att fira Valentine's Day, oavsett vilken nationalitet man är, vilken tillhörighet man har och så vidare, ska bara hålla käften hädanefter. För de ser till så att integrationen utav utlänningar växer i det här landet. De ser till så att konsumtionshjulet, det bara snurrar fortare och fortare. Och nu kanske inte du fick ihop det riktigt, så jag ska därför förklara för dig. Ni förstår, all den piss som kommer från USA, oavsett om det är Valentine's, Halloween eller vad fan det nu än månne vara, så är det så här. Det är för att vi ska konsumera mera. Ingenting annat. Det är bara för att vi ska få en köphysteri eller hysteri och springa i det här jävla hamsterhjulet som en idiot. Handla där, handla där. Titta butikerna vad det är för någonting. Det är så upphosat så det liknar ingenting. Helt sjukt är det. Och vi är så dumma i huvudet så vi går på det. I andra änden står Annie Lööf, den idioten, och skriker 40 miljoner kan vi vara i Sverige. Kom in alla här, ingen koll på dig. Gör vad ni vill här, ni är välkomna. Bara ni handlar och ser till så att det här hjulet snurrar snabbare och snabbare och snabbare och snabbare. Vilket innebär att för att kunna få det ekonomiska hjulet till att snurra snabbare behöver ju vara fler människor som skapar mer skattepengar som gör att det här kan snurra. Problemet med det, det är att även om du väljer att hoppa av det här konsumtionshjulet så är det du. Det är du, just du och jag och vi andra som betalar med våra skattemedel. Så allt sånt amerikanskt jävla piss som hosas upp och där du tvingas handla för att du ska stå med och vara med i den här gruppen utav idioter som handlar och som firar de här dagarna. Som det var någon då och sa, ja men det är ju en tradition. Tradition, my ass. Gå inte på det skitet. Slappna av. Du har 364 andra dagar då du kan säga till din älskade att du älskar henne. Köpa en blomma. Ge henne en present och så vidare. Gå inte på den skiten.